Hej och välkommen till Run the City and Move Your Mind. En interaktiv ljudupplevelse från Stadium och Asics. Okej, vi ska börja med att springa Kungsgatan västerut. Efter nästa bro tar vi trapporna upp höger till Malmskillnadsgatan. Ser bra ut, hela vägen upp nu. Vi ska in på kyrkogården, spring på höger sida av kyrkan genom allén. Det här är den största stigningen längs den här löpturen. Försök att anpassa din fart så att du orkar springa hela i ett svep utan att stanna. Vi tar höger i parken och siktar på Barnhusbron. Ser du Münchenbryggeriet? Där är målgången. Nu kör vi sista biten!